24,85 i en kärnreaktor bildas bland annat plutonium-239 med en halveringstid på 24 000 år. Ställ upp en formel och beräkna hur mycket av 400 mg plutonium-239 som fortfarande är radioaktiv efter 100 000 år. Så vi måste först beräkna halveringstid då. Som vi har sagt i exempel så har vi y är lika med y sub 0 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ x dividerar med stort t. Det var den som vi kunde hitta. Kan du använda den direkt om ni vill. Men om ni vill inte det, som ni inte förstår, så säger vi först. För att hitta så har vi 0,5 y sub 0 är lika med y sub 0 multiplicerar med a upphöjt till 24 000 år. Vi dividerar båda led med y sub 0 så har vi den här är 1 allihopa. Så har vi a upphöjt till 24 000 är lika med 0,5. Eller a blir det om vi tar exponenten n dividerar med 24 000. N dividerar med 24 000. Då får vi a är lika med. A är lika med 0,5 upphöjt till n dividerar med 24 000. Vad vill de veta i a nu då? A. Ställ upp en formel och beräkna hur mycket. Okej. Så har vi y är lika med 400 milligram multiplicera med 0,5 upphöjt till n dividerar med 24 000 år upphöjt till 100 000. Så kan räkna med min räknare. Jag behöver inte visa. Eller kanske ni vill. Kan visa. Här. Så har vi 400 000. Nej, 400 bara. Multiplicera med 0,5 upphöjt till. Vad blir det? 100 000. Vi säger att vi tar bort alla tre nollor så har vi 24 000. 100 000. Okej. Tar bort alla tre nollor så har vi 100. Dividerar med 24. Så har vi 22 milligram kvar. Cirka. 22 milligram. Där vi B. Hur länge måste man förvara en mängd plutonium? Oj. Det ska vara 400. Dividerat med 1000. En promille är det. Är lika med. 400. Multiplicerar med. 0,5. Upphöjt till. Kan jag göra så här nu? 24 000. Därför är det upphöjt till x ändå. Så blir det. X dividerar med 24 000. Delar. Dividerar vi med 400. Dividerar vi också det med 400. Så den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi en tusendel. Är lika med 0,5 x upphöjt till 24 000. Om jag tar log till båda så här nu då
log till båda. Och då har jag tredje lagen ser så här. X dividerar med 24 000. Log 0,5 är lika med log, jag har använt log, L-O-G. En. Det är ingen betydelse, det är bara skrift. Så. Och då multiplicerar jag båda led med 24 000. Och dividerar jag båda led med log av 0,5. Så att här uppe nu, så att x är lika med. Den här blir 1, den här blir 1, så har jag bara x kvar. Men här på andra sidan så har jag 24 000 multiplicerat med log av 1 tusendel dividerat med log av 0,5. Och miniräknare säger så här. Jag använder vår miniräknare. Fortfarande. Kanske jag kan flytta dit så att ni ser också varifrån kommer alla beräkningarna. 24 000 multiplicerar med log av 1 dividerat med 1 000. Oj, måste sätta in den i parentes. Eller 0,001 om ni vill också. Dividerat med log av 0,5. Oj. 239 178 år. Det vill säga cirka 240 000.